Newton så ser i grafen där, avläs i grafen så där, vi börjar med A, vilket är y-värdet när x är lika med 1, så här är det, den punkten. Så har vi y är lika med 2. B, vilket x-värde ger y är lika med 4, så 2, 3, 4. Så tittar vi på den där punkten, alltså y är lika med 4, så sen går vi ner. Så har vi x är lika med 3, alltså x är lika med 3. C, beskriv sambandet i en värdetabell. Låt x vara 0, 1, 2 och 3. Så har vi x och y. Så har vi 0, 1, 2, 3. Så när x är 0, då har vi 1, den punkten. När vi 1, så har vi 2. När det är 2, det är 3. 4. När det är 3, det är 4. Det här är C. D. Vilka koordinater har linjens skärningspunkt med y-axeln? Alltså den punkten menade de. Den här. Och ni ser inte den. Den här punkten menade de. Så har den 0 och 1. Sen har vi E. Så, vilka koordinater har linjens skärningspunkt med x-axeln? Då pratar de om den här punkten. Alltså den här är x-axeln, så den skär, linjen skär x-axeln. Så har vi negativ 1 och 0.